Ja, då är det Emma Chastin som vi har här hos oss i studion från Lerums TK, som då blivit den första finalisten här i Flicksingel 10 genom att besegra Ebba Henneman från Ullevi TK. 6-3-6-3 blev det. Ja, jag vet inte om det var överlägset, men det blev något hel del bollande ändå i matchen. Ja, det var det. Ja. Hur kändes det då? Tyckte du hade grepp på det, eller hur fick du? Ja, det var ju väldigt många bollar. De var väldigt långa mellan, ja. Vad tror du var det som gjorde att det var du som vann dem till slut då? De flesta utav dem? Ja, eller jag försökte spela typ lite offensivt och försökte gå på lite mera. Så. Ja. Offensivt, vad är det när du slår lite längre bollar då? Inte ja, typ så lite kort. Och så slår jag lite hårdare. Ja. Men hon var väldigt säker. Hon var säker, ja, men det var du också. Så att, Hej. Ja, det gick ju bra. Blir du nervös när du spelar tennis annars så där, eller? Matcher, ja. Det beror på inte så jätteofta blir jag inte så nervös. Nej. Är du kanske lagom nervös? Ja. Lite nervös ska man nog vara så man skärper till sig. Ja. Tror inte det? Har du några föredömen i tennis eller tittar du på tv? Tennis på TV? Vi brukar kolla på tennis på tv. Vi brukar göra det. Mm. Du kanske sysslar med andra idrotter än tennis också? Ja, jag går i fotboll och friidrott och tennis. Okay. Vilket är roligast då? Jag tycker tennis. Tennis är skojast, ja. Tränar du mycket eller? Ja, det gör jag. Jag tränar både med mamma och mina bröder och grupper. Ja, ja. Men du är ju bra när du har lite i familjen så. Ja. Får lite bonusträning kanske. Ja. Mm. Ja, nej men... Och så är det final nu då, ja. Ja. Vad ska du ha för vapen där då? Har du någon extra grej du kan slänga in, tror du? Att vara lite mer säker och... Ja. Jo, det är väl bra att inte försöka hålla nere misstagen så mycket det går. Ja. Ja. Ja, men lycka till i finalen. Ja, tack så mycket för att vi fick prata med dig. Ja. Mm. Ja. Nej.